känna något i luften här. Som magi, det bubblar mysterier och problem. Man undrar vart det här bär. En flock som på äventyr kan se sin chans. Och alltid lyckas lyfta på sin svans. Chichi Love. Chichi Love. I klädaffären. Vad kul att se att alla kunde hänga med ut och shoppa lite idag. Vi kommer ha jättekul när vi provar olika kläder. Du ser cool ut, Rosie. Men vad är det, Rocky? Åh, har kepsen ett hål alltså? Konstigt. Det ser ut som att någon har klippt ut det med flit. Prova något annat, Rocky. Vill du ha hjälp, Chi-Chi? Vill du prova den här nu? Men den här är ju också trasig. Det här är väldigt konstigt. Jag tror inte att det ska vara såna där hål i den där klänningen, Chloe. Jag är verkligen ledsen. Den var jättefin på dig, Chloe. Jag undrar vad som kan ha orsakat alla de här skadade kläderna. Varsågod, herr Jinx. Du är supersöt. Vänner, ni måste hjälpa mig att ta reda på vad som har hänt med de här kläderna. Se om ni kan hitta några förklaringar till det här mysteriet någonstans. Pass på! Nu ska vi lösa ett mysterium. Det låter som ett jobb för hemliga agenter. Nu tar vi reda på vad som hänt med kläderna. Kolla! En typ som beter sig underligt gick precis in i den där mörka gränden där borta. Vi måste följa efter honom. Måste vi verkligen det? Skuggar misstänkt objekt A in i gränden. Vad sa du? Hallå? Hallå? Vadå? Tänkta objekt A. Jag tror du kan veta något om problemet med grejerna i klädbutiken, du. Barry. Va? Jag heter Barry. Inte misstänkta objekt A. Ja, ja. Hur var det med kläderna? Kläder? Aha. Kläder, sa du. Ja, vilka kläder? Ha! Så du erkänner? Gör jag. Berätta! Han vet inget. Hur vet du det? Min skurkskanne säger att han är grön. Grön? Ingen skurk då. Oskyldig. Men han såg så skyldig ut. Nej, det gjorde han inte. Kom nu, vi går. Den riktiga skurken som sticker iväg från oss där. Nu tar vi honom! Om du flyr har du något att dölja. Fick dig! Så, vad har du att säga till ditt försvar, hörru? Släpp mig du. Varför skulle vi det? Ja, man kan inte bara förstöra en massa kläder som inte är ens egna och sen komma undan med det. Jag har inte förstört någonting. Inte? Men varför sprang du då? Jag bara gillar att bli jagad av folk uppe på taket. Sånt gör jag jämt. Men om det är sant slösar vi bara bort tid här. Nej, det var kul. Jag kan göra det igen. Ja, så samma tid imorgon. Visst.
Va? Nej! Ledsen här, Gris, men vi har ett mysterium att lösa. Okej. Hej då! Var kan vi hitta några riktiga skurkar? Åh, jag vet! Kom igen, hönor! Nu går vi in på salonen och fångar några klädförstörare. Hallå, skurkar. Det är en ny sheriff här i stan. Så, det är en ny sheriff här alltså. Hejsan! Vad kul att träffa er, hörni! Kom och sätt er här hos mig i baren. Hey. Jag vill lära känna er ordentligt. Jaså? Gillar ni lemonad? Vad har du för favoritfärg? Vad heter din farmors grannes katt? Hade du en guldfisk som liten? Nej. Oh, jag skulle gärna ta lite lemonad. Sluta! Ja? Vill du säga någonting? Ja, vi vill inte ha någon lemonad. Och min farmors grannes katt heter Steve. Men det spelar ingen roll. Alltså? Vi ville bara prata om vem som har gjort alla hål och förstört alla kläder i klädbutiken. Är det allt? Ja. Men det var ju enkelt. Det är en ekorre. En ekorre? Ja, en modeekorre. Okej, tack! Hej då! Hej vänner, bra att ni kom. Titta vad jag hittade precis när ni hade gått förut. Jag hittade vår klädförstörare. Visst är hon söt, va? Jag förlät den här lilla modeekorren för att hon förstört kläderna. Jag är bara väldigt ledsen över att ni inte fick chansen att upptäcka några nya stilar och kläder.